hus jag köpt. Det är helt världmodernt och med förbannelse är det säkert inte sant om de där sakerna. Vem tror på det som himla omoget? Shit, en sol! Sött dig. Okej. Tror du inte på förbannelsen? Förbannelse? Det är för småbarn. Jag vet att ni håller på att busa. Kom fram nu då. Men seriöst, Niklas och Cornelia, kom fram nu. Jag vet att ni skojar. Vill du ha något? Men vad är... Det är konstigt. Ja, men Niklas. Stör mig inte ditt mässande. Tror du på mig nu då? Men hur? Var? Du var inne sen. Alltså ni var ju... Niklas! Alltså jag ringer! Men du var ju inte... Det var ju inte proppet. Jag ringer dig. Hallå? Det ligger mitt kostym på bordet. Vad har hänt henne? Ha det. Ses. Och Nicole spelas av Iris. Och Cornelia spelas av Klara. Och Pandans röst och Niklas spelas av Oscar.
Och så är det självklart jag som filmar allting. Hej!